Då ska vi se, var någonstans har jag den största variationsbredden? Har jag det när jag tittar på lastbilar eller när jag tittar på personbilar? Motivera mitt svar här. Ja, om vi tittar på variationsbredden. För lastbilar så är högsta hastigheten 125 och den minsta hastigheten är då 85, sådär. Och så tittar vi vad är skillnaden då mellan 125 och 85. Den är här då 40 km per timme. Så för här hade vi hastigheten i kilometer per timme. Och här har vi också kilometer per timme. Så det är hastighet. Det är hastighet här. Och så tittar vi på variationsbredden för personbilar. Då har jag 135 minus 80. Och det blir då 55 km per timme. Så spridningen är störst här bland personbilarna. Så svar. Hastighetsspridningen. Är störst. Bland personbilarna.